Okej, så vi har brunmol, det var den vi hade med oss från förra gången. Så det är vad vi ska sätta ut. Och vi har så här 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 wools. Och med 8 då med denna. Var är den där? Okej. Okay. 7 wools. 8 menar jag. Idag så tror jag att vi ska fortsätta. Nej förresten, jag tror jag vill. Ska kolla här. Jag vill ha min diamond armor. Hoppas inte det är för högt. Nej, det borde inte vara för högt. Det är inte världens bästa armor. Det jag har på mig. Så att jag ska med i ordning. Och sen så ska vi gå bort till ett ställe där jag är rädd för att gå till. Jag glömde faktiskt light blue wool. Se, var är den där? Så vi har 9 wools tror jag. I alla fall, jag tror jag är redo här. Jag har tagit med mig lite mindre saker än vanligt. Jag tror att vi ska gå till det här stället här borta. Jag behöver nog lite kol dock. Ska bara ta det snabbt. Och när jag kollade på det stället första gången, då så vill jag inte ens gå in där. Det var helt galet, det bara strömma ut mobs i öppningen. Och det var lava under mig, så det var lite farligt också. Men jag ska försöka gå dit åtminstone. Ska se, jag tror det är denna vägen. Tror det. Oh, här har det spridit sig. Har någonting här som jag kan behöva. Massa minecarts. Okej, så jag tror det är denna vägen. Jag ska kolla. Som ni ser här under. Jättefarligt verkligen. Okej, så det är här det börjar. Och jag grävde mig upp hit och det bara ramlar ner mobs. Försöka ta oss upp lite snabbt. Oh shit. Okej, jag sänkte ut bara lite. Okej, jag går ifrån, jag går ifrån, jag går ifrån, jag går ifrån. Jag går härifrån. Jag hatar att spela custom maps. Med nya AI. När de kan liksom hitta mig från långt avstånd. De är svåra nog som det är liksom. Ja, du din. Så jag tror ingen skulle åkt med railroaden upp där, som att det är lava där nere. Så men jag tror att jag vill. För jag tror det är rätt farligt. Oh my god. Nej. Okej. Undrar om det är spawners egentligen. Känns som att det är spawners. Jag ska göra så här. Så. Okej, ska vi se om vi kan ta oss upp hit. Area. Molten depths. Depths. Oh, vad är det? Det är antagligen dit vi ska. Varför hoppade jag? Det var onödigt. Okej. Tekniskt bryr mig om att lysa upp stället direkt. Oh my god, det är farligt. Okej. Ingenting här. Tror att det. Jag försöker hela tiden zooma in. Har inte Optifine installerat. Wow. Och där är en massa glas.
Det är massa mos där borta. Så att jag tror att jag ska gräva mig ner dit. Eller så, ja, jag försöker nog gå ut sedan. Måste kolla mina steg här. Inte bra om jag ramlar i lavan. Oh, nej, låt mig sätta ut någon jävla torch, snälla. Oh, skjut creepen. Mycket svårare nu med den nya AI att sätta ut. Wow! Sluta skjuta. Han bara står där och skjuter. Det är sämsta med skeletons i den nya AI. De står helt still och skjuter. Okej, det är verkligen spawners här. Wow! Player sensors, nej! Dör mig inte, he. Ja, stå inte där och dansa. Men, ner. Kan bara fortsätta komma. Okej, försök lysa upp det här stället då. Här sprängdes det upp. Okej. Hur ska jag komma ner? Kan... Och här var det Void Fog. Kan knappt se någonting. Den, åh, kom igen, var detta bara... Åh. Jag tror detta är Red Bull. Ja, jag har vatten i alla fall så att jag kan gå säkert. Rätt säkert. Jag tror jag ska gå upp och få en liten view av stället så att jag kan se hur det ser ut. Inga guest spawners. Jo. Så jag tror jag kommer vara lite tråkig. Har jag några mer blocks? Lite grann. Jag kan ju alltid göra wood. Okej. Så där är woolen. Och hur kommer jag igenom här? Där nere. Okej, ska vi se om vi kan bara lite vatten. Tror jag ha kvar den där. Tror jag ska försöka lysa upp det här på sidorna. Åh, skit, jag måste ta tillbaks det. Kom igen, sådär. Jag tror det kommer börja spana gasta nu. Vilket inte är bra, för jag har knappt några blocks kommer jag på att tänka på. Kommer jag att tänka på. Varför försvinner inte vattnet? Så ska jag göra en massa wood så att jag har blocks åtminstone. Dock så kommer det börja brinna. Vilket inte är så där bra. Är någon gastbanor på den sidan?
Vänta, hur kommer jag igenom? Där borta, jippi. Oh snap. Okej, jag måste bara dit. Du, din... Så jag precis såg en creeper falla ur det där också. Så. Så jag tror jag såg en creeper falla där ur. Okej, det förvånar mig inte om man satt massa med spawners i väggarna. Speciellt inte i Red Bull. För jag är rätt säker på att detta är Red Bull. Rätt ganska säker. Än så länge är den inte speciellt svår. Med bara lite bucket och det är liksom inga monster nästan. Eftersom att det är rätt upplyst. Eller så är detta... Nej, jag tror faktiskt verkligen att det är Red Bull. Wow, lag spike. Green Bull? Är du seriös? Ah. Okej, vi har i alla fall Green Bull. Nu drar vi härifrån. Och om jag dör... Jag tror att jag kommer sätta något green wool här. Okej, kom bara. Nej förresten, jag kan inte komma igenom. Wow, kom du ifrån? Jag överlevde allt det där. Faktiskt inte den riktigt svåra heller. Faktiskt. Så om jag dör så kommer jag sätta den där. Så han kommer tillbaks hit och hämtar den. Ska vi se om vi kan ta oss ut härifrån nu. Nej, creeper. Nej. Ha, nu vet jag inte om man kommer upp hit. Så vad är det här? För att göra dig. Måste äta. Fuck you. Helvete. Jag får äta någon gång. Wow. Kom igen. Men. Kom igen, dö. Så. Och snälla, ge mig den. Ouch. Okej, jag tror att jag ska... Snälla. Rätt i huvudet. Han stoppar en... Pilbo också. Kommer den enchantad. Nope. Okej, jag ska bara ifrån. Jag orkar inte med dig. Men. Det går skitdåligt. Okej.
Okej, du dör. Så. Ska vi se här. Vi kan ta oss härifrån levande. Det borde vi kunna. Okej, så. Oj, fel. Okej, hit ner. Så jag vet inte exakt vad jag ska göra nu. Eller vad vi ska ge oss på nu. Kanske. Slottet där uppe. Men jag tror att jag inte vill göra den ändå just nu. Så att jag tror att vi ska upp och explora lite till. Så green wool är en av de svåraste woolsen att få. Vilket är rätt bra att vi har fått den redan. Dock har jag lite känsla av att vi har verkligen missat vit wool. För att den är det absolut enklaste att hitta. Så jag vet inte vad den kan vara. Jag ska kolla hur lång den personen är. Och vi kommer antagligen göra något annat. Jag var precis på väg upp här och en skeleton ramlar ner här. Plus att det börjar bli natt. Så jag är rätt körd. Om jag inte kommer in i en dungeon snart. En sak är bra om att det är natt dock. Och det är att du sparar mer monster här uppe. Så att jag är rätt säker på att det är mer dungeons här borta. Jag har sett några från lite avstånd. Okej. Okay. Jag har med mig de vanliga grejerna. Som jag alltid brukar ha. Och jag ska bara äta lite. Ser jag något här borta? Okej. Okay. Du dör. Sådär. Okej, vi har bricks där borta. Vi ska nog hit bort först. Ner. Och där, sådär. Vad är det här? The Lost Caves. Istället för The Rotten Caves. Spindel. Björkträ. Ska det se ut som något coolt ställe? What? Okej, jag ska nog ta den. Men jag vill ha den. Jag är lite trög just nu. Kom igen. Jag vill ha den någonstans. Okej, så där. Ingenting. Oh, vad är det där? Calling. Det här ska nog först ställa wines. Ceiling wine is watching you play my. Weird. Weird. Okej. Sugarcane. Wow. Höga sugarcanes. Nästan inga monster. Det är skitbra. Oh, creeper. Kom ut ur sugarcanes här. Kör så här. Wow, creep spawners. Där ska under mig. Okej, okay, ska inte hålla oss nära dem då. Fel. Seeds. Oh yeah.
Oh yeah. Hata såna här ställen där man verkligen måste söka igenom varenda liten vrå. Oh. Okej. Se om vi kan komma förbi här. Det är väldigt upplyst här ser jag. Kul att han använder lava. Går det snabbt? Wow! Man får ju fler då. Nice. Vad är det här? Just in case. Aha. Okej. Dungeon 9. Och så är det Vrinstar. Ska skaffa lite mer av detta. Det brukar jag. Jag tror jag ska göra en chest här ute. Om just det, jag har uppgraderat Minecraft igen. Jag menar, vänta, kan jag göra så här typ? Japp, okej. Okay. Ska bara lägga lite grejer här, eller inte det. Men lite grejer som, ja, till exempel det. Sådär. Okej, okay. Ska jag lite fler torches. Lät som att det var någon som gick. Okej, okay, sådär. Hohoho, detta ser ascoolt ut. Kan knappt se något då, men... Ah! Oh nej, oh shit. Oh snap. Nej. Wow, det här är farligt. Han bara ramlar ner. Creepen med det nya AI bara ramlar ner. Ah, det där är så skitkul ut. Ska se här. Pumpkins. Wow, det är mycket mobs. Monster. Hej. Tror jag vill gå upp först. Oh, jag hör pistons. Jag hör mycket pistons. Och mycket monster. Oh, hej. Vad hände? Va? Da, jag börjar med gräva ner. Eller upp med någonstans. Där. Och jag kommer upp här. Okej. Okay. Jag ska se om jag kan komma hit. Okej, okay, nice. Ska lösa upp stället. Oh shit. Aha, så att det är monster som går på. Okej då, då fattar jag. Oh shit, blir jag stussur på mig nu? Nej. Oh nej. Okej, okay, jag tänkte stänga av min Minecraft igen. Oh, sådär. Okej, okay, wow. Shit, jag måste ner, jag måste ner, jag måste. Wow. Okej, okay, detta är nackdelen med den nya AI. Okej, okay, så vad jag gjorde där var helt enkelt bara logga ut och logga, eller vad säger jag, stänga av Minecraft med den röda knappen uppe i högra hörnet såklart. Och då får man, då liksom resettas det, plutt upp lite, lite. Wow! Åh, de kommer ut. Mm, tänkte inte på det. Kom du ifrån? Dö. Oh shit, vad mörkt det blev.
Okej, jag bryr mig inte om de här. Inte igen. Så. Jippie. Wow. Snap. Wow. Okej, detta rummet tar inte mycket spawners liksom. Okej, det var liksom ingenting viktigt där i men då man. Jag vet inte snart det. Okej. Oh crap. Oh crap. What? Nej. Nej. Wow. Det där kunde varit farligt. Okej, sådär. Redo igen. The regeneration potion. Oh, är den bara. Så detta rummet vet jag inte vad som är bra med det. Massa monster. Snap. Seriöst, varför exploderar det helt enkelt? Så att det var ingenting i detta rummet tror jag inte. Ingenting. Wow. Ta det lugnt. Så vad är det meningen med de här? Ingenting. Och du driver mig på de här rummen. Nej, det är faktiskt inte. Jag vill bara dra dig. Wow. Okej, det är lite högt. Tänklar det. Okej, jag ska se om det är något här borta. För mig stod någon sten. Okej, jag ska slänga lite clay här. Åh nej! Ja, skit i det. Det var inte smart. What? Ännu mer pistons? Okej, så det är någonting där uppe då. Försöka ta oss upp dit. Wow, varför är det sten? Nej! Nej, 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 nej. Åh, du kan explodera. Så. En annan fanbox. Åh, kan inte nå den sista. Wow! Bara dö! Bara försvinn. Ja. En mer redstone. Nej! Och jag har börjat lära mig blocka också, vilket jag inte brukade göra innan. Gå iväg. Yay, wool. Okej, light grey wool. Nice. Awesome. Undrar om jag ska explora allting där nere. Det känns som en liten onödigt. Jag kanske borde göra det ändå. Nej, fel. Okej, jag måste äta, måste äta, måste äta. Så att, jag tror...
tror inte det är någon idé att gå ner ända längst ner. Oh, jag ska klara det. Nice. Tror inte att det är någon idé. Så jag tror inte jag ska göra det. Hejdå. Nu! Undrar det var så... Jävla... Okej, jag bryr mig inte längre. Okej. Det ska man med oss... Det är 20 kring kanske. Det borde räcka. Se om vi kan ta oss... Ska sätta ut en wool. Ifall jag ramlar i lavan. Jag kan gå och hämta den. Okej. Nu drar jag härifrån. Vet ni om jag ska försöka gå till stället? Antagligen så måste jag göra det. Så på vägen tillbaka så hittar jag en chest. Och Projectile Protection 4. Den är nog rätt bra mot skeletons. Så jag tar inte att använda den nu. Så det här var allt för idag. I nästa video så tror jag att vi kommer försöka göra klart det där stället. Det där stora templet, typ slottet eller vad det är. Med den stora grejen över. Jag är rätt säker på att det är någonting under där jag var och hämtade en annan wool. Under vilken wool det var. Men någonting tror jag rätt säker på att det är en under. Så att det är den jag ska försöka få. Detta stället tror jag att vi ska klara med. Ja, jag är klar med det stället. Också det är vi också klara med. Och jag hittar inget mer där borta. Vad jag kan hitta i alla fall. Så jag tror att där uppe är det där. Läskigt. I alla fall, jag tror att nästa episod kommer jag klart det där. Så ja, det var allt för idag. Så vi kan hitta ingången här. Så ja, det var allt för idag. Så ses vi i nästa video. Här då. Och så att vi inte glömmer av det, så ska vi sätta ut woolen. Så att vi inte glömmer av det helt enkelt. Lime wool, light grey wool. Vid mitten. Så att, ja, det är inte mycket kvar faktiskt. Iron vet jag inte hur jag ska få mer av. Jag vet inte om det finns så här klungor av iron som det brukar finnas. Liksom stora, stora ställen med iron i. Jag tror inte det kommer finnas. Vilket är lite sådär, så att jag gjorde slut på all min iron så fort jag fick det. Men ja, det var allt för idag. Så ses vi nästa video.